Det känns som att vi inte är i fokus här, eller? Mm. Jag tar och justerar det lite. Inte alls faktiskt. Oh. Det är bättre. Det, nej, där. Där. Ja, oh, snyggt. Mm. Ja, skarpt. Ja, skarpt. Du ser lite blek ut tycker jag. Jag ser blek ut. Där. Bättre. Jag tycker faktiskt att din röst är lite för ljus. Jaså, det tycker du? Så vi drar ner dig lite. Här vill jag vara. Jag har alltid velat ha en mycket mörkare röst. Mycket härligt. Väldigt härligt. Härlig grej liksom. Känns som att vi kan muta dig där. Ja, nu var det inte så trevligt va? Ha. Mycket bättre utan dig. Välkomna. Ja, det är så mycket bättre ut. Ja. Vi kör där.